Skotsteg är en väldigt bra knop när man ska binda ihop två rep. Om man behöver förlänga till exempel. Då gör man bara så här. Gör någon slags böj på ena repet. Ta änden på andra repet. Upp in under. Runt hela den där bukten. Och så in under där. Så blir det liksom en låsning där när man drar åt. Ser du? Vi tar det igen. Någon slags böj på ena änden. Andra änden. In i den här öglan då. Runt hela grejen. Sen in under där. Så. Och då är det de där två som ska belastas. Så. Och den här går liksom aldrig upp. Inte en chans. När den är belastad. Men när man släpper lite på den. Och då är det ganska lätt att ta upp den. Det är lite som pålsteken att man kan liksom så här knäcka nacken på den. Så. Och då är det ganska lätt att pilla ut det här. Faktiskt. Vi tar igen, men från andra sidan. En böj. Upp genom öglan. Runt hela joxet. Och under där. Så. Och det spelar ingen större roll från vilket håll du gör det här liksom. Det funkar vilket som. Det som är så jättebra med skotsteken också. Förutom att den är rätt lätt att lära sig och är lätt att bryta upp. Är också att den funkar när det är två olika tjocklekar på repen. Det man ska tänka på då är att det är alltid den här, det tjocka repet som ska ha den här öglan. Så upp genom där. Runt hela kalaset. In under där. Och så dra åt. Funkar hur bra som helst. Faktiskt. Och släpper aldrig. Förrän du liksom bryter och pillar upp den igen. Ögla. Upp där. Runt där. In under där. Ja, det där får inte hända. Det måste vara tryck där. Nu. Så, det var skotsteck.